De förklaringar som du har givit nu är ju tyvärr de typiska man får höra en sån här gång. Alltså att du inte haft inställning eller engagemang eller störts av det som är ägt rum runt omkring. Men det är egentligen ingenting du behöver förklara, för att resultatet är precis det förväntade utifrån all den samlade kunskap som finns. Så du behöver inte komma med några bortförklaringar. Det går inte att hitta, att betrakta bilder i ett låst rum som inte är genomskinligt på något sätt. Nej, som jag sa, vad jag än säger så kommer det låta som bortförklaring. Jag förklarar mina personliga skäl, varför jag tror jag har misslyckats. Och det handlar inte om de skäl du tror föreligger. Men det är ju fulla rätt att göra det. Alldeles självklart så får ju du tolka de här resultaten precis som du vill. Och det är ju helt legitimt, så att det är ingen kritik på något som helst sätt. Men det spännande är ju, det var ju det vi diskuterade i tidigare program, det spännande är ju vad det är för bild du har och väldigt många med dig och vad jag och Dan har om sambandet mellan upplevelser och minnen och hjärnan och nervsystemet. Och där vi är ju av den uppfattningen att våra upplevelser, våra minnen, de är i sig ju inte materiella i den där påtagliga meningen, åtminstone inte som jag ser det, men det viktiga är att det finns en, att de här nervprocesserna, de här biokemiska processerna är en absolut förutsättning både för minneslagring och för varseblivning av former, färger och så vidare. Så det går inte att separera liksom funktion från material. Det psykologiskt intressanta här är ju varför du tror att du har den här förmågan. Det är ju det egentligen som man skulle vilja komma åt. Vad och var äger det rum, processer i din hjärna, när du tycker dig ha den här typen av upplevelse? Vi har ju ett exempel, det var det förra försöket där jag lyckades 100%. Det är väl ett ganska bra skäl för mig att tro på att det fungerar. Och om det här är någon slags tävling så tycker jag att det står 1-1 i det här läget. Det tycker inte jag. Nej, det förra experimentet. Absolut inte. I det ena fallet så har vi en rigorös kontroll i det här, vad som händer. I andra fallet är det ingen människa, ingen tv-tittare och framförallt inte vi som vet steg för steg vad som har hänt. Det finns alla möjliga möjligheter i det förra experimentet att ge information medvetet eller omedvetet till varandra här. Så att vetenskapligt sett så är det förra försöket av noll och intet värde. Upplevelsemässigt för dig, det förstår jag, kan du ha det. Men att jämföra bevisläget efter det här experimentet med bevisläget efter det förra, det går bara inte. Men om vi leker med tanken, för vi tycker ju att det första experimentet funkade eftersom vi har koll på att det inte förekom något fusk då och det här funkade inte, så kan man säga att det finns en anledning att fortsätta att pröva. Men det är en himmelsvid skillnad mellan ert experiment och det här. Det här är ett kontrollerat experiment. Det här, i förra så hände massor med saker som ingen hade någon koll över. Så måste det bli när det inte är dubbelblindt. Jag skulle gärna för övrigt vilja intervjua er allihopa som är inblandade. Det skulle vi kunna göra nästa gång vi träffas. Var är ni isolerat? För att få en uppfattning av vad som hände steg för steg. Och min gissning är att de här informationsluckorna som jag tror fanns där mycket väl kommer kunna identifieras. Mm. Ja, jag håller med om att vetenskapligt så är det första experimentet av inget värde. Eftersom det inte skedde inte på ett labb på ett universitet. Nej, inte där, det är inte det. Det skedde inte under kontrollerade omständigheter. Ja, men det är det som är viktigt. Jo, jag förstår. Det kan förekomma. Det här kan göras i tv-huset under perfekt kontrollerade omständigheter. Mm. Det handlar inte om plats och det handlar inte om att det är några akademiker som gör det heller, utan det finns ett regelverk liksom som man måste följa. Det är som avgörande. Men ja, om tid och möjlighet ges, är du intresserad av att fortsätta med sådana här experiment tillsammans med Torbjörn eller flera? Inte just nu.
nu har jag massor med andra saker att göra, också forskningsmässigt, som jag prioriterar. Men någon gång i framtiden, om det inte tar för mycket tid, så kan jag tänka mig det. Och när jag hickade till när jag drog den där bilden, jag tänkte, oj, hur ska det här sluta nu? Tiden är ju annorlunda nu än för 20 år sedan. Ja, den är nog inte så farlig. Och det är ju bra att vi har bilder där det inte blir någon copyright-problem. Eftersom det här är ju sådana som används i forskningen. Nu ser jag att jag tejpade runt om här också. Ja, så att det var jättebra. Om du behöver ta bort det sen kanske. Frågan är om man ska skriva ner det, dokumentera det. Det tycker jag. Det kunde vi göra tillsammans. Ja, jag antecknade ju hur jag gjorde randomiseringen. Det borde ju vara så tyst.